아빠! 아빠! 여분 토스트! 아? 여분 토스트! And toast! 아이, 별 뜻을 사드립니다. 유유유리! 고! 잠깐. 내가 꿈, 아빠! 이때 맞자. 이모들이 해! 아빠! Passaren där till Nicolas, han var ju helt fri. Ja, ut på kanten, Nicke. Nej. Ja, bra David. Nicke på kanten. Bra. Nej. Jättebra. Vad synd. Rätt. Bra. Sjukt bra David alltså. Otroligt snabbt. Ja. Upp nu Nicolas. Andra sidan. Upp nu framför mål. Framför mål. Framför mål! Härligt David! Ja David! Nu sitter han. Ja! Ja, han skulle släppt den till Albert. Har du flippat rakt med vänster? Ja. Har han vänster? Ja, han är ju vänster. Jaha, ja, då var det ju rätt. Ja, men liksom han skulle ju fick inte riktigt med. Nej, vad synd. Shit, han gör riktigt bra faktiskt. Farlig dribbling där. Ja, och så upp i mitten. Upp. Jag vet inte, John. John står lite fel. Bra utspark. Ja, den bara kan droppa in.